till Frankfurt. Vi har landat cirka 5 minuter före vår tidtabell. Den säkerhetsgräns med bed sitter kvar med säkerhetsplatsen, den står sig både upprörda och att mittgången är fri från allt handbagage. Och det är att vi skulle ta med säkerhetsplatsen har i sig. Och mittgången går det bra att använda. Ta gärna en sista titt i bagagehyllan så att du inte glömmer kvar någonting här ombord. Rökning är tillåten när du kommer till ett rökområde.